kameran. Ja, tyvärr. På väg mot Abisko. Efter ett stopp i Själevad och Naturkompaniens outlet. Ja, och ordning av diverse bortglömda attiraljer. Det vill säga, Åke har lämnat nödrop till sonen sin att han ska ställa ut en massa utrustning på trappen som han glömde hemma. Som Niklas ska hämta. Men var vi... Ja, det var ju där vi var. Det var ju här man tankade och här var ju hamburgaren och det här restaurangen. En tarp hos Tobbe också, en herre min skapare. Det händer grejer när man sover. Garaget måste vara där uppe någonstans. Jag tror att det är där någonstans där. Överallt med garaget. Det syns lite som en vän. Här kommer ju det som vandrar ner. Ja. Eller är det så här till ängen längre ner? Fett.
är ju fel handsken jag använder. Ja. Det är halvbra. Men ja, ja, nästa gång, andra gången så var det inga problem. Du har rätt fötat in alla kemikalier. Är det dynamiskt det där? Ja. Jaså? Det är dynamiskt det där. Det känns så friskt för mig. Men hur är det att starta upp det där? Hä? När man liksom sen ska... lite gungligt. Andreas, när du ändå står där. Har du tittat in den där gången bakom din rygg nu? Ja, du. Ja, okej. Okay. Kolla. Ska du se? Kolla den gången. Du ska ner där. Gå in och kolla. Jag hittar den. Va? Det är helt klart. Tänk på att du är en mupp, det är lättare då. Ja, gör det här med logiskt i alla fall. Det är värst allt man gör här på semester. Ja, perfekt. Så jag kan mäta den sen. Ja. Jag vet hur lång den här. Minus en meter. En och en halv. Ja, bra. Så stor var den. Mycket slit för mycket skit. Det är mycket sand om man tycker om sånt. Thank you.
Jaha, hur var det här då? Ja, halv flopp eftersom vi inte hittade svarta fallet. Va? Va? Var det svårt att hitta dit, tycker jag. Var det? Svårt att hitta dit och då... Men det var kul ändå. Ja, det var bra ändå. Ja. Fina idag. Men ja, du kommer ingen annanstans än ner för tredje repet. Då är du ute genvägen. Jaha, helt fel att se det fast. Nu ser man din kulmagen. Jag försöker dra in den. Det får du fortsätta att hoppa bort. Det är inget att hjälpa, alla bara får det. Ja, det är för jag har ingen sån här så att du får hjälpa mig i ryggen. Som en liten klänning här så.
Det kan ju vara så här. Det är ju det som är jobbiga. Det... Jag förbannar mig själv att jag glömde mina ringbyxor. Har du inga ringbyxor? Jag tänkte att jag hade så jävla mycket nytta av när jag gick i Mallorca.